Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Ogrian. Jag ska gå igenom ekvationen x upphöjt till n är lika med a. Det ingår i potensekvationer. Det som vi har gått igenom innan så har vi, vad hade vi? Så har vi x upphöjt till 2 är lika med a. Den som vi har haft innan, alltså vi har vår exponent 2. För att lösa den där så tar vi roten ur av båda. Så. Men nu, till exempel den här kuben då. Om vi säger att det här är kuben har 60 volym. På den här kuben är 64 kubikcentimeter till exempel. Och då vill jag veta hur stor är sidan. Då tar jag volym på en kub är x multiplicerar med x multiplicerar med x. Så har vi x upphöjt till 3. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 64. Men ser ni att vi har 3 nu, det är inte 2 nu mer. Så vi kan inte använda roten ur nu mer. Men vi kan använda tredje roten ur. Okay? Det finns två sätt att göra den här. De är lika bra bägge två. Så jag ska visa med min skärm, min räknare som vi använder. Okej, okay. Så som ni ser här nu, den här trean där upphöjt till 3 och tredje roten ur, de tar varandra. Men även 64 kan man skriva som 4 multiplicerat med 4 multiplicerat med 4, alltså 4 upphöjt till 3. Så kan vi göra så här, att vi har 4 upphöjt till 3. Och den här 3, de tar varandra också. Upphöjt till 3 och tredje roten ur, de tar varandra. Så bara 4 centimeter som är kvar. Använder man miniräknare så det går bra också. Jag ska visa hur man gör det. Här är min miniräknare. Jag måste leta efter bara. Där. Okej. Okay. Och där. Så har jag den då. Det är exakt samma den som min räknare som vi gör i vår skola då. Fx 9750 eller Fx 7400, det är exakt samma. Ja, hur gör man det? Det gör man så här. 64, nej, förlåt. Då får man den här, då tar man den här istället. Den här roten ur, men det finns x där före. Så tar man shift och sen upphöjt till. Så ser ni att den här. Men innan dess, just det, innan dess, så man kan skriva vilken roten ur vill du ha. Så skriver man 3, om det är 3. Tredje roten ur betyder den. Oj, vad har hänt nu? Nu kan du skriva vilken siffra som du vill ha. Så har jag 64. Så. Och sen x. Så får jag 4. Som roten då. Det finns ett annat sätt att göra också. Kan man göra så här. 64. Jag ska förklara först innan vi gör det med mina räknare. Det finns ett annat sätt också att göra. Vi har 64. X upphöjt till 3 är lika med 64. Och då har vi x upphöjt till 3 är lika med 4 upphöjt till 3. För att göra x upphöjt till 3 till 1, till bara x upphöjt till 1, då måste jag upphöja den till en tredjedel. Varför det? Därför att x upphöjt till 3 multiplicerat med 3 blir det 3 tredjedelar istället. Alltså 3 stycken, en tredjedel blir det 1. Så jag ska göra här nu. Jag ska upphöja den till en tredjedel. Och gör jag också den här med en tredjedel. Okej, okay? Då tar de bägge två. Det blir bara x nu då. Och sen de tar också blir 4. I min räknare så gör man så här.
Så har man 64. 64 där. Så. Upphöjt till. Den kan du ta. Och sen tar du en dividerat med 3 istället. Men se till att ni får skriva den i parentes. Så får ni också 4. Ja, det är lite nya saker. Ska vi titta på några exempel som de har i boken. Okej, vi tar så här. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 280 till exempel. Okej. Så för att få bort den, antingen ni gör så här. Tredje roten ur av 3. Tredje roten ur av 3. Så får vi x kvar. Ska titta nu då med miniräknare. Så har vi, om jag kan bara göra så här. Så, 280. Tredje roten ur, så 3. Shift. Den. Nej, det ska vara shift. Shift. Nej. Delete. Nu. Så. 280. X. Så får vi 6,54. Eller ni kan göra det här också. 280. Upphöjt del. I parentes där då. En tredjedel. En dividerar med 3. Oj, det var ingen 3. Och det är svårt då. Så får ni också exakt samma. 6,54. Så skriver jag här nu 6,54. Om det är kubikcentimeter. Jag tror det var kubikcentimeter. Det menar så var det. Centimeter. Ska vi titta en till. Så har vi x upphöjt till 2. Antag att 10 000 kronor växer till 20 000 kronor på 5 år. Vilken årlig procentuell tillväxt svarar detta mot? Så kom ni ihåg när vi hade upprepande. Så förändringsfaktor vet vi inte. Så gamla värde för att få nya värde. Så multiplicerade vi gamla värde, multiplicerade med förändringsfaktor första året, andra året, tredje året, fjärde året, femte året. Eller nya värdet är lika med gamla värdet multiplicerade med x upphöjt till 5. Och nya värdet är 20 000. Är lika med gamla värdet är 10 000. Multiplicerade med x upphöjt till 5. Om vi dividerar det med 10 000, båda led, därför det är en ekvation, så får vi att x upphöjt till 5 är lika med 2. Och då det finns två sätt att ni kan göra. Ni kan göra på det här sättet. Femte roten ur kan ni göra. Femte roten ur till båda. Så har vi x är lika med femte roten ur 2. Eller, ni kan göra på det här sättet också. 2 är lika med x upphöjt till 5 upphöjt till en femtedel upphöjt till en femtedel. Så har vi x är lika med. Och sen tittar vi sen. Okej? Då tar vi fram miniräknare. Så har vi 2 upphöjt till 1 dividerat med parentes, stänger vi parentesen, så får vi 1,15. Eller shift upphöjt till, så får vi, nej det var inte 5. Då har vi 5 först, förlåt. 5 och sen shift. Så, och 2. Så får vi exakt samma, 1,15. Så får vi 1,15 där. 1,15. Den som vi fick är bara förändringsfaktor. Och frågan är,
Ja, de har skrivit 14,9. Vi skriver också. 1,149. 1,149. Och då, det här är bara förändringsfaktor. Då från 100 blev det, eller från 1 blev det 1,149. Så det vill säga, om vi tar bort 100% i den här då, så har vi 114,9%. Så drar vi med 100%. Så får vi 14,9%. Den här som är ökningen. Frågan är, vilken årlig procentuell tillväxt svarar detta mot? Så det är 14,9 årlig då. Så, det är väldigt ny den här. Ekvationen x upphöjt till n är lika med a. Det är ny. Kanske ni har inte gjort innan. Om 90 veckor så titta på mina lösningsförslag. Men jag skulle föredra att ni ska lösa dem först innan ni tittar. Man lär aldrig bara att titta. Så säger jag till mina elever i alla fall. Lycka till!